Et vous respirez, ça fait un petit tremblement. Et on se brandriver här vid DVD. Idag på Staples så har vi tagit med oss bland annat hörlurar till iPhone MP3 och det är också mikrofoner. Sen har vi också massa tillbehör till smartphones på plats också. City, färska snittblommor, krukväxter och de senaste presentartiklarna hittar du hos oss.